sådana här fina blommor får man om man är programledare i Bingolotto. Och dessutom om man vinner en stor vinst, då åker man hem med blommor också. Men det är klart att du förutsätter att man skaffar sig Bingolotto, vilket man kan vinna. Och den här gången ska ni absolut göra det, för på lördag ska vi förutom allt annat också låta ut 20 extra resor till fotbolls-VM i USA. Bingolotto alltså på lördag 18.30. Var med oss då. Snart är Stora Famnen tillbaka med modigare hjältar, djärvare uppdrag och hjärtligare möten. Flera vinstchanser i lotteriet och med Anders S. Nilsson som överraskar dig i ditt hem. Stora Famnen startar söndagen den 30 januari. Skulle du släppa iväg din son eller dotter till ett främmande land, oerhört långt bort, bland djungler och ruiner, bland vattenfall och vilda floder? Ja, men det blir inte farligt, det blir bara spännande. Och dessutom så är de inte ensamma, för jag är ju med. Mm, kan du ta hand om ormar? Ja, lätt. Och höjdskräck och spöken och lösa luriga gåtor och promenera över reprovar och spindlar? Ja. Spindlar, nu överdrev du lite där tycker jag på slutet. Det här kommer bli jättekul och jättespännande. Och om du vill vara med så ring 0718 844 99. 0718 844 99. Får jag kolla med mamma och pappa först?